Linnea, 26, behöver hjälp med det mesta i vardagen och hon har ingen riktig tidsuppfattning på grund av sitt funktionshinder. Men när hon tände eld på sitt rum stod vårdaren och såg på och sedan ställdes Linnea inför rätta. Under sina första 25 år gjorde hon inte en flyga för när. Men det senaste året har hon agerat utåt med våldsamma resultat. Linnea har försökt strypa en vårdare och är misstänkt för två mordbränder. Enligt hennes advokat Jenny Fugleberg beror det på att hon det senaste året har fått fel vård. Det anser också Linneas familj som menar att många sjukskrivna har gjort att boendet tagit in vikarier utan erfarenhet och utbildning som inte kan hantera Linnea. I förhör har en av vårdarna som såg Linnea tända eld sagt att han inte får hindra henne. Lennart Wenberg, inspektör på IVO som sköter tillsyn av LSS-boenden menar att det är en alldeles självklar arbetsuppgift att stoppa en brukare från att anlägga eld. I häktet på rättspsyk har Linnea det bättre än hon haft på länge, enligt familjen. Här finns kunskap om hennes funktionshinder. Hon får fasta rutiner, samma personal och aktiviteter. Sedan hon häktades har det inte varit en enda incident. Nu ska Linnea genomgå rättspsykiatrisk undersökning. Tidigast i maj kommer domen.